kilo. Ring A, juniorer A, 56 kilo. I den röda hörnan, en stor applåd till Tampere Boxing Associations Niklas Leihonen. Okej, i den röda hörnan, så får vi hälsa Sandro Omerovic ifrån Ronneby välkommen. Som i den blå hörnan möter Tampere Nias Ahmadi. Och den går i 3x3 minuter. Daniel.
Vilken klubb var den andra killen? Svampa. Det var ju samma. Ja, men vilken klubb? Sen var det i boxningen. Ja, men inte... Nej, det var inte det. Det är olika ringar. Thank you.
lyssna på. Jaha. Jag tänkte ju se, de studsar in i den här. Ja, det är väldigt bra. Jag hör också. Jag hör aldrig klockan där nere. Nej, de var gott. Så vi har ett resultat ifrån ring A och den slutade med poängen att 12 lika och efter slagräkning så segrade Sandro Omerovic från Ronneby med 36-34.